Ofta vill man att sidnumren ska bli synliga på den första sidan där texten börjar. Alltså ingen sidnummer på framsidan, inget på abstract-sidorna ifall man har sådana och inget sidnummer på innehållsförteckningen. Utan här, precis här vill jag ha det första sidnumret. Hemligheten för att göra det är att dela in arbetet i avsnitt med hjälp av en avsnittsbrytning. Men för att kunna se vad jag gör så börjar jag med att gå till startfliken och visa dolda tecken. Och sen rullar jag lite uppåt här. Och här uppe ser jag att jag har en sidbrytning som avslutar min innehållsförteckning. Så jag tar och plockar väck den. Jag trycker helt enkelt delete för tangentbordet. Och sen sätter jag lika raskt in en avsnittsbrytning. Så jag går till layout och så väljer jag avsnittsbrytning. Nu ser det ju egentligen exakt likadant ut. Det har bara blivit en annan typ av brytning. Men det som har hänt nu, det är att den här sidan är ett nytt avsnitt. Och då kan vi tala om för Word att den här sidan ska ha sidnummer och inte sidorna före. För att kunna sätta in sidnumret så går jag till infoga. Och sen är det lite inställningar jag behöver göra. Så att istället för att ta infoga sidnummer direkt så tar jag infoga sidfot. Och så väljer jag redigera sidfot. Och här börjar vi närma oss hemligheten. Nu ser du här att det står att jag är i avsnitt 2. Och jag är på min första sida med text här. Och här står det samma som föregående. Det vill säga den här sidfoten hämtar från föregående avsnitts sidfot. Och om jag sätter in någonting här nu så kommer det liksom puttas framåt till föregående sidas sidfot. Och det jag måste göra här det är att bryta den här länken. Det gör jag genom att gå upp hit och så klickar jag där det står länka till föregående. Så att den blir avmarkerad. Då försvann den här lilla texten. Och nu är det bara att klicka på sidnummer och välja att jag vill ha ett sidnummer nederst på sidan. Och här räknade Word rätt redan från början och jag fick en trea. För att även om det inte syns något sidnummer på de tidigare sidorna så räknas även de tidigare sidorna. Om det skulle bli en felräkning så kan man fixa det genom att gå in här på sidnummer och välja formatera sidnummer. Då kan man ändra hur den räknar. Men här blev det alltså rätt. Det enda jag inte är riktigt nöjd med det är att den här trean blev i fel teckensnitt. Jag tar och markerar den. Och så går jag till startfliken och så bara ändrar jag det till Times New Roman. Och sen kan vi ju ta bort det här visa dolda tecken också så ser det lite snyggare ut. Och jag dubbelklickar var som helst i texten för att gå ur sidfotsredigeringen. Och om vi nu tar visa flera sidor igen. Så ser du att jag har inget sidnummer på framsidan, inget sidnummer på innehållsförteckningen. Men från och med här har jag sidnummer igenom hela arbetet.